jävlar. Ja, jag dör. Adam, härma inte mig. Adam. Du börjar kikla så lite här. Ja, säker då. Fan, om tomten och fan, så här, nu håller jag inne hostningar bara för det. Fort hosta nu, fort hosta. Ja, roligt. Jävlar. Fan, vi är det coola gänget. Helvete. Oh. Oh. Engineering för 75 måste det ha. Nej! Där är han. Måste fan lyda. Synthesis. Den är jättedyr. Blizzard. Oh, cool. Jag har ju en Blizzard, gubbe. Jag snor Blizzard. Ska skriva ett kill the rare. Good job. Kill the healer. So good. Kill the healer. Jag borde döta det igen när hon sa det där. Jag fattar inte vad han menar. Bara, so glulled. jag bara, so glulled. So glulled. Hennes taktik bara förvirrar oss. Ja, jag vet inte. Hette Gockul och säger, oh, so glulled. Nej. Kan man kasta. Jag tror inte det var så jävla brant där. Det såg jävligt kul. Du bara försvann. Du bara hoppade på rips. Kom här. Hela mig. Jag ska. Hela dig. Nej, inget pet. Helvete. Alla. Fuck, jag borde fly. Det är jättemånga. Jag dör. Okay. Fan, jag har inget pet så jag kan inte drafta heal. Fan, vad stör han. Va? Hur missade du den där? Va? Vänta. Nej. Det är redan på 157 HP. Fly, David. Fly. Helvete skit. De har alla kommit på oss. De är... en jävla gäng nu. Fan vad de jagar. Alla springer med mount efter mig. Jag kommer snart. De måste bara hela upp mig. Jävla mallomar, dra åt helvete. Han är så jävla äcklig. Åh, han flyttar. Jävla. Kanske därför jag är snabbare. Fastnar som fan. Det är 20 sekunder på scen på min grej. Lev, nej! Lev, fuck. Han chargade med jävla horbjörn. Jag har det. Ingen litade på det, eller så här. Ingen har confidence i det, alla restade och så. Har du hälften eller någonting, din jävla? Nej. Jag bara proppar på den spelaren. Jag kommer charge dig och så döda dig. Jag har också oss.
var chain lightning och skit. Nej, ah, går kast iväg. Har du mana fått? Nej! Jävlar! Nu jävlar. Finish up! Jävlar! Divine Warblade of the Monkey. Yeah. Det är bra Warblade of the Monkey. Är det coolt eller? Ändå, det var rätt ball. Rätt lång och alliansig. Helvete vad lång tid det tog. Bra jobbat. Wohohoho. Vill du ha dem? Gött. Ingen loot. Japp. Hon är här. Kom här. Mount. Ja. Spring, han kommer lägga upp sin gubbe. Spring. Spits. Spotta på dig även. Jävla vad du chicken på hans korps. Han gått in i väggen så jag inte kan. Ronaldinho.